Välkomna allihopa till en ny serie på kanalen. Idag kommer jag starta en serie som kommer handla alltså om mina höjdpunkter från min senaste Weekend League. Denna episoden är alltså uppdelad i tre delar. Den första delen har jag alltså samlat ihop alla mina mål som jag har gjort i min Weekend League. Andra delen kommer alltså vara en målvakt som jag testade. Jag kommer inte säga vem det är, men jag tyckte han var helt fantastisk. Och ja, jag kommer ta med hans bästa räddningar från min Weekend League. Och del tre kommer alltså vara mina belöningar från min Weekend League. Alltså en liten pack-opening som är i slutet av videon. Jag tycker vi drar igång med videon och snackar i slutet lite mer. Så, let's go. See the lights fade away into the night.
Cause you and I live day by day. As time goes by, it's the price we pay. Just close your eyes and we will rise at the speed of the sound. We're leaving ground in hyperspeed, in hyperspeed, in hyperspeed, in Det är alltså den tredje delen när jag öppnar mina packs och jag failade jättestort när jag glömde trycka på spela in på min Elgato. Den var på, men jag tryckte inte på spela in. Så jag kunde filma, alltså jag kunde gå tillbaka på min Elgato och filma på min mobil, så det var det jag gjorde. Och sen har jag min live-reaktion, det har jag, så ni kommer få se till viss del vad som hände. Men tyvärr, jag har inte liksom videoklippet på ett bättre sätt än via mobilkamera. Då kör vi Megapack nummer 2, kan vi få någonting snäll? Inform! Det är helt sinnessjukt! Det är helt sinnessjukt! Vi får en paj inform! Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Tack så mycket EA! Häromdagen gjorde jag en squad builder challenge och så fick jag ett jumbo premium pack. Jag kommer poppa upp det nu på skärmen. Och så får jag min första walkout. Det är inte på live reaktion. Jag får min första walkout, David Silva. Och i samma pack ligger det en Henderson där. Movember-kort, alltså. Vad är det som har hänt? EA är jättesnälla mot mig. Tack så mycket EA. Jag är så glad. Wow. Åh, snälla EA, snälla ge mig någonting. Vi får en till inform! Det är helt sinnessjukt! Det är helt sinnessjukt! Det här är helt sinnessjukt! Jag har inga ord! Jag har inga ord! Inform Moses! Hur? Vad är det som händer med min packlock? Är det bara jag som har sån tur? Vad är det som händer? Det är som om jag kom till Elite. Jag får garanterat inform. Hoppas ni tycker om den här serien och om ni gjort det får ni jättegärna lämna en like om ni vill se fler, för det tar väldigt lång tid att faktiskt gå igenom varenda match jag har spelat i Weekend League. Så jag uppskattar jättemycket om ni hade tryckt på gilla-knappen. Om det är så att du har missat min stora November pack opening, är det bara gå upp dit och trycka så kommer det ta dig dit. Och jag hoppas alltså vi syns i nästa video. Ja, det är gött allihopa.